kompisar, jag tänkte göra en liten spontan vlogg. Men ni får hänga med i stallet, så att nu ska vi börja med att mocka. Vem är jag som har såna här vantar som alltid går sönder fingrarna? Jag förstår inte vad det är, vilka jag köper så går de alltid sönder. Och det är alltid jättekallt här ju. Gör jag fel eller är det vantarna som är dåliga? Här så här ser bokhövets box ut innan jag börjar mocka. Så att nu ska vi köra en liten mockning och eftersom han står på spånpellet så kommer jag idag bara att mocka det kiss som syns och bajs och inte vända upp allting, för det gjorde jag i tisdags tror jag, eller måndags. Så att bara, ja, mocka ut. Och då är boxen mockad och klar. Här är hö och vatten. Så har jag hästar för underlag. Spånpellet blir lite som bädd kan man nästan säga. Det är ganska hårt vilket jag gillar, för att då det är bara det översta laget som flyttar som han rör sig. Vilket betyder att om han lägger sig på det så blir det liksom inte att han hamnar på marken. Han ligger på golvet, utan det ligger kvar. Det gillar jag. Nej, jag tänkte bara berätta att denna helgen är en så hektisk helg. Det är helt galet. Imorgon, fredag, den 14 december, börjar med att vi ska träna inför Lucia-showen som är på lördag. Så klockan 9 på kvällen ska vi vara där och träna. Jag vet inte hur länge vi tränar. Och sen på lördag så är det ju kadrillen. Jag tror att showen börjar 5, så att jag vet inte om vi är där, kanske 3:30, jag vet inte. Och sen kommer jag hem på kvällen och sen på söndag kommer jag och Havve och massa andra ekipage att åka till Lund och Musikhjälpen för att vara med där och ha ett litet Lucia-tåg. Sen när vi kommer därifrån så klockan 3 ska vi vara ute i Höganäs, för då ska vi vara på Kullabygdens Lucia, Lucia-show där. Alltså, på måndag. När ska jag sova? Alltså det kommer vara så hektiskt, jätteroligt men superhektiskt. På tal om Musikhjälpen här, när det blir för mörkt. Så glöm inte att donera pengar och Islandshästbössan, inte startade mig men den finns och där kan ni skänka. Där kan ni skänka pengar till den, så att jag länkar den här under, så in och skänk. Det var roligt att vi kunde presentera liksom att vi samlat in en massa pengar. Så att in och skänk, det är för alla personers rätt att fungera olika med funktionsnedsättningar som autism, ADHD, sitta rullstol och så vidare. Så att in och skänk, länken finns under. Ja. Ni ser nu ingenting mer än ljuset, men här var han så han körde lite gymnastik här. Han tycker att nu har han stått ut alldeles för länge. Men det är bra för att huset som är här borta, som ni inte ser, det lyser ju verkligen upp. Så han slipper stå helt mörkret. Hej här! Kan du komma in? Jag skulle visa vilken ordning jag använder borstarna riktigt här. Just nu när det är lerigt och så använder jag Magic Brush som är i superordning. Så skiter den är superduper bra för att ta bort lera. Så att den börjar jag med. Efter det så brukar jag ta manen och borsta igenom den, manen och pannluggen. Och sen så brukar jag avsluta med att kratsa hovan. Så det är jättebra så. Ibland så, även här efter, så smörjer jag hovarna. Men just nu är de så himla skitiga så måste jag börja tvätta dem först innan jag smörjer. Så att här har vi ordningen. Här har vi serum när man borstar. Där den ändå åker fram och tillbaka. Eftersom det är Lucia så ska Havve givetvis vara tomte. Och han ska ha sina tomteskydd. Så, vad tycker du om julhavve? Jag tycker skydden har blivit kortare. Det ser ju just nu ut bara som att det är ett små strumpor. Korta strumpor dessutom. Men, allt klär en skönhet. Detta är julhav med sitt röda glitterpanneband. Och lack. Nosgrimman. Och till det har vi ju våra röda juliga benskydd. Och idag kör vi faktiskt bara en svart vojlock för att vi inte ska, ja, det ska inte synas så mycket. Så att här har vi julhav. Idag ska vi i alla fall träna tölt. Försöka hitta en mjuk känsla. Förra gången så tog det väldigt lång tid innan jag tyckte att jag fick upp tekniken i ledningen. Så att samla i skritten. Och göra bra töltsattningar. Det ger bra resultat. Så nu ska vi skrita fram. Så, då är vi klara. Här har varit superduktig idag faktiskt. Vi
Han började få ihop att han blev mjukare i tölten. Men han blev väldigt passaktig. Men det som var att jag känner det. Och när vi avslutade på långa tyglar så gick han mycket bättre. Så att jag tror att det kan ha att göra med att han går på... Jag vet inte om det är att han går långsamt, så att han behöver lite mer fart. Och det, men han började bli mycket mjukare och traven i slutet var mycket, mycket, mycket bättre. Mästardressyrsillen. Ser skönt ut. Inga linorna. Här är vi i alla fall superduktiga. Äntligen känns det som att vi börjar lite rätt. Det känns som att man går typ ett steg fram, tre steg bak, ett steg fram, tre steg bak. För förra redan så kände jag bara, här är då. Vi är robotar och så. Men så idag så bara helt plötsligt så är det mycket mjukare och så. Jag bara, men just när han blir mjukare så blir han passaktiv. Och det är så att jag känner det. Och jag vet ju inte ens när det är passaktiv. Men när jag känner det, då är det passaktiv. Så att det blir liksom att man hoppar lite. Det ska man inte göra. Så att han måste aktivera bakbenen lite mer. Men tar jag spö så blir han så spänd. Och då får jag inte med den här mjukheten. Jag måste hitta och lära mig både och liksom. För att han behöver aktivera bakbenen just för att bli av med passaktiv. Att passaktiv är när man sätter för långa bakbenstramp. Så det blir liksom mot passen. Och travtaktiv är när man sätter för korta bakbenssteg. Så att han får för långa bakbenssteg för att han använder bakbenen för lite. För att jag inte riktigt får tjo med bakbenen. Så att ni ska här få gå in och äta sin eftermiddagsmat. Klockan 20 på jättesätt blir det. För det blir mat om 2 timmar. Och så ska jag fixa lite här. Nej, låtsas att du tycker om det. Låtsas du. Det är det jag vill bara avsluta vloggen. Nej, det står att vi byter. Min ambition är att redigera den här nu torsdag. Sen på lördag kommer jag filma då som sagt julkadrilen. Och sen på söndag så är musikhjälpen och den andra kadrilen. För att det kommer att bli 2 videos. Jag tror jag hade 2 videos, det blir så himla långt annars. Det är som en helgvlogg och den kommer bli jättelång. Så att håll ut, nu ska jag dela lite äpplen till Heavy Levy.